Vi fortsätter med lite kort division, men där det blir lite krångligare. För det är inte alltid man har sån tur som i förra filmen med de exemplen jag gjorde. 12, 0, 8, alltså 1208 delat på 4. Och då märker vi redan direkt här att vi stöter på lite problem. För 4 går i 1, det går ju ingen gång i 1. Men då gör man så att då tittar man istället hur många gånger 4 går i 12. Så det räcker inte den första till. Då lägger man till den andra och tar i hela det här. 4 går i 12, det går ju 3 gånger. Sen har vi nästa, 4 går i 0. Det funkar ju inte heller. Men då är det viktigt att man skriver ut nollan här. För 4 går i 0, 0 gånger. Och då ska det stå 0 där. Varför vi inte gjorde det första var att den här, sätter vi nolla i början så har det egentligen ingen betydelse. Vi kunde satt en nolla där, men den har ingen betydelse. 4 går i 8, 2 gånger. Så svaret är 302. Det som alltid är bra är också att tänka om det verkar vara ett rimligt svar. Om 1208 delat med 4 kan vara 302. Och det är ju rimligt. Så att då kan vi anta att det stämmer. För att har man gjort någon liten miss så kan man kanske upptäcka det om man tittar om det var rimligt. Vi tar en till. 2505 delat med 5. 5 går i 2. Det går inte alls. Och då skulle vi, som jag sa, kunna sätta ut en nolla här. Men eftersom det är första så spelar det ingen roll. För den nollan kommer ju inte ha någon betydelse. Då tittar vi istället hur många gånger 5 går i 25. 5 går i 25 5 gånger. 5 går i 0 0 gånger. Och då är det viktigt nu att vi sätter ut nollan. För när nollan kommer mitt i talet, då är det väldigt viktigt. 5 går i 5 en gång. Och svaret blir alltså 501.